Men du har en fråga, törs man beställa på en italiensk restaurang när man har slagit i Italien i 10 man? Ja, man är kaxig, man vill göra det. Ja. Såklart att du vill ha parmaskinka. Jag står inte kaxad. Håkan Eriksson utstrålar glädje och harmoni efter EM-guldet som han tror kommer betyda mycket för svensk fotboll i framtiden. Jag har märkt den här veckan så har det betytt otroligt mycket även för gemene man. Även de kanske utanför den tajta fotbollsfamiljen. Och det är ju den häftigaste känslan av allting egentligen. Alltså medalj och egen vinning och allting sånt där i all ära. Men att beröra människor som blir lyckliga och den alltså lite osvenska spontana glädjen som man har mött, det är helt otroligt. Ja, vilken räddning av Kagen! Vi hade tränat straffar 2 gånger innan. Den ena tog han 3 av 5 straffar. Dagen innan finalen tog han 4 av 5 straffar på träningen. Och sa nu kliver jag av för en bra känsla i kroppen. Jag visste vi hade trumfkort där. Och sen är det bara tumult. Jag glömde till och med kullerbytena. Man är någonstans i en bubbla. Man tror det är en film som spelas upp. Och man står inför den där fantastiska gula väggen som är så stor del i det här guldet. Och får göra det med dem som man undrar mest av alla. Och sen får kliva de där häftiga stegen upp och hämta en medalj. Ja, det är makalöst. Men livet har inte alltid varit en idrottssaga för Håkan Eriksson. Under åren har han fått utstå en hel del kritik. Nu senast inför EM var det flera från Elfsborg med Lasse Nilsson i spetsen som öppet ifrågasatte förbundskaptenens trupputtagning till mästerskapet. Det är en del av jobbet att folk har åsikter. Så brukar jag själv vara noga med att ha insikter innan jag har officiella åsikter. Som väl är har jag kommit över den karriärslyssnaden och den hemkänslan som jag kanske drev med för 10-15 år sedan. Jag tycker jag har mognat som människa och ledare där. Det känns mycket skönare i kroppen att ha en sån drivkraft än att försöka tysta mun på andra. Det tror jag inte på. Håkan Eriksson har kontrakt som förbundskapten för U21 i sommaren 2017 och ser fram emot ett nytt EM-kval med nästa generation, och han hoppas också få leda laget som ska till OS nästa år. Men efter framgången i Tjeckien så är det många som krävt att han ska ta över A-landslaget. Vi har en väldigt bra A-förbundskapten. Erik och jag jobbar väldigt tajt ihop och Erik har väldigt stor del i det här EM-guldet också. Där han har sett fram många spelare. Den dagen han slutar så får vi se hur läget är. Visst är det roligt att man nämns i de sammanhangen. Det var väl otänkt för ett par år sedan, men nu är man där och det är kul i alla fall. Tack boys, tack teamet.